Okej, Fredrik. Inga dess närspelsområde. Jag får mycket frågor om en sak specifikt i närspelet. Det är bollflyktskontroll. Jag tänker med höga slag, låga slag, normala eller det här mellantinget. De flesta golfare jag träffar på har ju bara ett standardslag. Det är vilken klubba den är så flyger den på ett sätt. Och jag vet ju att du kan, och många duktiga golfare kan, kontrollera bollflykten väldigt enkelt. Jag tänkte att du kan få dela med dig om hur du gör för att göra det med dina klubbor. Absolut, jag kan visa. Det är vissa grejer jag justerar i uppställningen och längden av arken. Genom att egentligen ändra först och främst hur jag sätter mina handleder i setupen. Om man har mindre vinkel i handlederna kommer arken bli längre och du kommer tendera att sätta handlederna mindre genom rörelsen. En längre ark och flackare ark kommer hjälpa att få ner flykten. Om du har lite mer sättning i handlederna så kommer du kunna sätta den lite mer i baksvingen, så får du lite smalare ark eller vad man säger, som klubban jobbar lite närmare dig. Och då blir det lite brantare och du kan få upp bollen lite i luften. Om du vill slå en riktigt hög, ännu mer sättning. Ännu mer sättning i baksvingen och genomsvingen och bollen kommer gå högre. Jag justerar klubbhuvudet lite så om jag försöker slå den lågt eller relativt square. Öppnar den lite till en mid-flight och sen öppnar den relativt mycket för ett högt slag. Men om vi börjar med det låga slaget här då. För ett lågt slag, som sagt, mindre vinkel i handlederna. Jag känner att underarmen och handlederna är relativt rak linje här då. Eftersom jag har händerna högre så blir skaftet brantare, så jag behöver stå lite närmare bollen. Och sen härifrån känner jag att jag inte sätter handlederna i baksving eller genomsving. Och känner att jag använder rotationen av kroppen mer för att jobba klubban runt omkring mig. Bollen är lite längre bak i stansen. Jag känner att tån är den som ligger mer på marken. Och så kommer bollen komma ut lägre och rulla ut. Mm. De här grinnarna i stenhålarna. Precis. Så om jag ska slå mediumflykten då. Då har jag lite mer sättning i uppställningen. Eller säga lite mer vinkel i uppställningen. Så händerna är lite, har lite mer vinkel här i handlederna. Då står jag ju såklart lite längre från bollen. Ja. Eftersom händerna inte är så ökt upp. Så blir det lite mer sättning i baksvingen. Försöker jag matcha den sättningen i genomsvingen. Jag vill gärna inte ha sättning här och sen ingen sättning i genomsvingen. Utan du matchar den sättningen där med den sättningen där. Öppna upp bladet lite som jag sa. Och bollen kommer att komma ut lite högre och rulla ut lite mer. Sen om jag vill slå ett riktigt högt slag. Ännu mer sättning i uppställningen i handlederna. Såklart behöver jag stå lite längre från bollen. Och på grund av att händerna är lägre. Så känner jag att jag måste gå lite lägre och lite bredare med stansen. För att kunna få plats. Annars så kommer alla händerna på knäna där, eller hur? Så att... lägre händer, lite mera öppet blad som sagt. Sen så sätter jag händerna relativt mycket i baksvingen. Och som sagt, måste jag matcha det genom svingen. Så kommer bollen gå riktigt högt. Och stanna. Även på de här grejerna kanske. Dåligt. Så det är så jag justerar. Så du justerar vinkeln i handledningen och vinkeln i handledningen dikterar hur nära jag står bollen. Och sen så försöker jag matcha vinkeln som jag har i handledning med baksving och genomsving. Och det här kan du göra med alla dina wedgar? Absolut, exakt. Perfekt. Tack så mycket, Fredrik.